Sådär, god kväll och välkomna. Ber om ursäkt att jag är lite sen. Jag hade lite dålig timing med maten helt enkelt. Ställa in lite grann. Sådär tror jag. Yes, lite bättre. Ja. Välkomna! Idag tänkte jag bygga ett superenkelt Bomberman-spel. För jag känner nämligen att det är väldigt intressant hur man ska få bomberna att explodera på ett snyggt sätt. Så, för 2 veckor sedan så gjorde jag någonting som såg ut så här. Det spånas massa block och massa hål. Och det här är ju en bra början på en Bomberman-bana, känner jag. Så att, det är ju bara att fortsätta. Jag tänkte som så att vi kan göra att... ska vi se. Varannan så att säga kan bli en hård block. Jag har en... fråga i chatten. Camera shake. Har kämpat med det men fått buggar. Vi kan definitivt kika på en camera shake. Vi börjar med att göra en liten bomb och när bomben sprängs så lägger vi på en camera shake. Det är bättre än så blir det väl inte liksom. Yes, så vi gör det enkelt för oss. Jag ska kolla mina prefabs lite snabbt bara. Hur den ser ut. Den har en box collider 2D. Awesome. Vi gör en... vi ska läsa in lite grafik för playern. Det tror jag är snyggast. Så vi går till den mappen. Den mappen. Art. Har vi här inne? Files. Har vi några gubbar här inne? Nej. Character pack. Ah nej, det är alla gubbar i små bitar. Det kan vi inte. Ja, jag tror inte vi har jättebra grejer här, men någonting behöver vi i alla fall. Så vi går på till det gamla vanliga helt enkelt. Platformer assets. Det är nog en base pack och det är nog enemies jag tänker på. Där har vi en bra player. Sen drar vi till sprites. En freeze frame. Du får gärna förklara vad du menar med en freeze frame. Okej, nu har vi en player och en bomb. De här ska naturligtvis vara sprites. Så vi växlar över till sprites, trycker apply, inga konstigt där. Vi drar ut våran player, vi drar våran, vi döper den till player. Och drar den till prefabs direkt. Så den blir en prefab. Vi gör väl samma sak med bomben också med en gång. Ett bomb, vi drar bomben till prefabs. Och sen kan vi slänga den där. Yes, playern ska ha en player movement script. Drop bomb ska han också ha. Mm.
Du vill helt enkelt att det är en frame som stannar kvar en frame extra, har jag tolkat det rätt? Yes, medan vi väntar på svar. Ah, där, korrekt. Yes. Väldigt intressant fråga. Det bör göras på en ganska hög nivå i själva koden, så det kan hända att det är någonting man måste modda själva Unity-koden för att kunna uppnå. För det är egentligen att du vill att nästa frame ska vara exakt likadant som föregående frame. Det finns säkerligen plugins för det i Asset Store, men jag vet att det får ni inte lov att använda till spelprojekten. Så om du inte hittar någon guide så kan det vara lite knepigt. Det lovar jag inte att vi gör idag, utan men en camera shake ska vi definitivt se till att fixa. Yes, bomb då, så if input.getButtonDown. Jump, det vill säga man trycker på spacebar. Instantiate bomb. Transform position. Transform rotation. Nej, quaternion är det inte. Det blir bättre. Yes, sådär. Vi ska ha vårat play movement. Float x lika med input. Get axis raw. Okej. Hela streamen. Jag ska kolla taskbar manager om det är någonting som drar RAM eller CPU. Jag ska kolla så inte min fru sitter på Netflix. Det var vad som hände senaste laggade nämligen. Ett ögonblick. Är du på Netflix? Du slutar med det. Andra. Yes, jag är tillbaka. Det är min fru som tittar på Netflix. Hon ska sluta med det ganska snart, så förhoppningsvis släpper lagget då. Det var någonting vi upptäckte senast och det är en anledning till att streamen är på torsdagar när hon vanligtvis inte är hemma. Jag får väl börja ta donations så jag har råd med bättre bredband. Jag ska faktiskt fixa en fast sladd och när inte allt går via wifi så tror jag faktiskt att det kan lösa problemet också. För jag tror båda ligger på 5 GHz-nätet just nu. Yes, vi läser in X och Y-input från spelaren. Get axis raw. Vertical. Fel transform. Transform litet t. Vi ska prata med själva transform-komponenten. Inte hela klassen transform. Translate, förflyttning. Och här ska vi ha. Vi ska faktiskt göra det här ordentligt från början. Movement. Vektor 3. Movement. Lika med new vektor 3. Punkt normalized. X, y och 0.
Varför gör jag den då normalized? Jo, det är för att när man springer diagonalt så kommer man springa snabbare diagonalt än om man springer rakt fram. Och vi får ha en speed också, så en public float speed. Movement gånger speed gånger time punkt delta time. Speed 5. Perfekt. Jag funderar på om jag skulle göra det här utan fysik, men jag inser att då får vi krångel med kollisionen. Men vi kanske skiter i kollisionen idag. Vad spelar det för roll liksom? Vi kan spåna bomber i alla fall. Good enough. Och vi har saker att spränga. Det kommer bli bra detta. Vi kan göra om det sen i så fall. Yes, vi spånar bomber. Så vi, då får vi ju lägga på ett bombskript. Nej, inte det skriptet. Move. New script. Create add. Så. Vi kommer inte behöva någon update. Vi kommer göra så här att invoke boom efter fuse public float fuse lika med 2 sekunder. Efter 2 sekunder så kör vi funktionen boom. Och skriver då ut debug.log boom. Och destroy. Nu har jag hamnat i det här spara-läget igen. Nej, inte Server Explorer. Aha, det är någonting med Ctrl-Shift-S som gör att man hamnar i fel läge. Intressant. Det är inte konstigt att jag snubblar på den ganska ofta. Bra, då ska vi se. Så vi lägger ut bomber och sen så säger det boom och sen säger det mer boom här. Trodde jag. Jag har naturligtvis inte tryckt apply på denna. Boom, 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 boom. Awesome. Då gör vi så här. Assets, import package, effects. Det var nog fel. Package. Cancel. Import package particle systems. Standard assets. Particle systems. Ja, det kör vi. Det här blir lite temporärt för att få lite explosioner som ska passa med okay. Namespace utility. Då är det väl någonting som måste vara med utan andra. Antagligen utility-mappen. Tror
tror fortfarande inte jag behöver cross-platform grejerna. Och där var det naturligtvis saker som behövde cross-platform grejerna i de skripten. Jag gillar inte att man måste importera så otroligt mycket filer bara för att få en liten sak att funka. Yes, men nu har vi i alla fall particle system, prefabs och sen så har vi explosion. Yes, så våran bomb behöver få en explosion. Så vi gör en public game object. Explosion. Åh, jag är så trött att jag inte kan stava. Det där är inte rätt, väl? Bara helt hjärnsläpp. Explosion med S naturligtvis. Explosion. Så, good enough. Och innan vi försöker oss själva så kör vi instantiate explosion transform.position quaternion identity. Så där. Vi ser vad som händer. Bort den första bomben. Aha. Vi tog bort den bomben som var prefaben som jag hade lagt till explosion på. Har vi en ny bomb. Prefabs. Explosion. Där. Apply. Delete. Då ska vi se. Perfekt. Då lägger vi på en camera shake på det. Och ja, nu ska vi kolla en liten grej här. Oh, jävlar, den är fortfarande kvar. Nu är den snabbt. Okej. Okay. Då ska vi se. Då lägger vi på ett skript här som vi kallar för... Explosion. Och det nya skriptet kommer, jag kommer byta explosion sedan, men just nu kör vi den. Det nya skriptet ska jag göra som så, destroy gameobjekt efter 3 sekunder. Så vi inte får en massa explosion-objekt kvar. Och sen så ska vi även då skaka kameran vid start. Så vi gör det finns lite olika sätt att göra det på. Jag tror att det absolut lättaste sättet är att göra det med en liten animation. Vi kör en animation. Vi ska göra det med kod.
Vi gör det med en animation. Det är lättast. Så, camera.main så hittar vi main cameran. Och här så kör vi en get component på animator. Punkt set trigger. Shake. Och svårare än så är det inte. Med undantag för att vi måste göra allting i andra änden av det här kommandot. Så camera.main är ett snabbt sätt för att ta på main-kameran. Och det funkar som så att main-kameran är taggad med main-kamera. Och det är därför man hittar den. Och den heter även main-kamera. Så det är en dubbel sån där för att få tag på den. Vi behöver en animator på den här. Animator. Vi behöver en animation också. Så vi tar animation. Vi har kameran valt. Create new animation som vi kallar för camera shake. Vi gör en ny map. Animations. Save. Yes, och vi gör ja, vi gör våran animation helt enkelt. Så jag brukar göra så här att jag flyttar lite grann. Flyttar lite grann. Flyttar lite grann. Flyttar lite grann. Man kan ju naturligtvis ha lite mer finess än så här, men det här blir säkert jättebra. Oj. Och om vi provar. En fin liten check. Det är alldeles för mycket rörelse. Det räcker med 3-4 punkter egentligen. Och sen så gör vi sen så att den kanske ska gå i 30. Och om vi playar nu så tror jag att vi mår ganska dåligt. Då kör den hela tiden. Så den här animationen ska vi välja då. Animations. Camera shake. Inte loopa. Så om vi playar så kör den en gång. Och här. Så säger vi att den ska köra en camera shake när parametern shake blir anropad. Och det här jag tror att det är bäst egentligen att ha en idle som man kan vara på när den shaken inte körs. För nu tror jag liksom att det här ska funka. Det blir ett ryck när man börjar. Det funkar inte. Vad säger konsolen? Konsolen säger ingenting. Intressant. Kan det vara så? Kan det vara exit time eller transition to self? Kan transition to self, fixed duration, exit time. Det gör vi så här. Okej, okay. Så triggern funkar. Och kör skaket. Så då vet vi att det inte är fel på animation. Problemet är att vi inte har fått tag på objektet. När vi ska köra. Köra själva anropet. Och det är.
Explosion-skriptet som kör det. Och jag vill all så var den till något annat. Oj, nu har vi flera stycken här. Explosion. Camera.main. Då kollar vi. Main, camera, Unity. The first enabled camera tagged main camera, read only. Vi gör så här. För att se om vi får tag på den delar vi temporärt på den här raden och så säger vi att använder vi FOV eller någonting annat som vi faktiskt använder på kameran. Använder size. Så om vi sätter size till någonting annat. Orthographic size lika med 3. Istället för 5 så ska den vara 3. Så vi sätter ut en sån. När den spånas så körs inte den. Intressant. Varför inte då? Om vi kör så här. GameObject.find main camera .getComponent animator. Set trigger shake. Nope. Vänta, körs skriptet tror jag på att säga, men prefab, vi pillar ju faktiskt på, nej. Det var säkert rätt från början. Oops. Det var Sublime Shortcuts igen. Så, camera shake. Var det en camera shake där? Tror du att det var det? Jo, det är det. Nice. Coolt. Och de förstörs. Yes. Awesome. Ah. Så där har du din camera shake. Det här är en av de lättare varianterna. Man gör helt enkelt en kort animation. Man lägger den på kameran. Man har en animator och en camera controller. Och så har man helt enkelt en condition som gör att det går. Jag kör en trigger. En trigger är som att man trycker på en knapp. När du trycker på knappen så körs det. Det är inget state on-off man ska hålla på, utan kör den en gång. Yes, du kan inte, du måste ha default state, så vi måste göra en idle om man vill bli av med detta. Så det kan vi göra. Create new clip. Idle. Och set default. Och när den är färdig
As exit time. Vi gör om det där. Jag vet inte vad som hände. Make transition. Sen ska den undra. Nähä. Ja, de kan överlappa lite grann. Det gör väl ingenting. Så, det där blev väl bra. Idle i sig ska jag heller inte loopa. Men vad händer nu? Den är default. Den ska inte skaka längre när den spånar. Var det att triggern var ibockad bara? Ja, det var det. Okay. Yes. Ja, så det är den enkla versionen att göra en camera shake. Och där finns det en liten issue med det här systemet. Och det är att om du vill att kameran ska följa efter någonting annat så får du problem. För när du gör den här typen av animation, den här, då sätter du faktiska koordinater som gör att kameran kommer att hoppa hit om den är någon annanstans. Så följer den efter och sen ska man köra en shake, så hoppar den iväg och så kör den shaken där och så blir det bara weird. Och jag tror att jag testar lite här. Om vi tar kameran, vi flyttar iväg kameran en bit och sen så kör vi våran shake. Då har vi ingen shake när vi har root motion, men om vi inte har den så hoppar kameran iväg. Japp. Yes. Så, sättet hur man kommer ifrån det om man vill ha camera shake någon annanstans. Det är att om vi gör en empty, sen så gör vi den här i, kameran där i. Vårt empty game-objekt skulle vi kört reset på från början. Så. Nu tror jag att om vi flyttar det och kör en camera shake så skakar den på plats. Så man måste helt enkelt flytta på en annan på ett annat objekt. Så nu kan vi då säga att det här objektet ska följa efter våran player. Så kommer fortfarande camera shake att fungera utan att hoppa iväg konstigt. Yes. Lite omständigt sätt att förklara det där på, men poängen är i alla fall att att det här objektet kan vi sätta vilka positioner som helst. Och det här objektet, de här positionerna animerar vi när vi gör skaket. Och i och med att vi animerar de här så vill vi aldrig flytta dem. Och som ni ser så blir de här positionen 000 dessutom. Så att man skakar runt nollpunkten, vilket är liksom perfekt. Det löser issuen. Så det är det sättet.
Alternativet då, om man vill, så kan man ju skaka med kod och det liksom blir ju här, sätt ny position, random nummer, och så skaka lite grann liksom. Så det blir ju någon form av loop som behöver köras över x antal frames. Och det blir ju en sak som blir ganska mycket kod om man ska göra ett bra skript. Så det finns ett antal färdiga plugins som löser det med kod, just på att du slipper en holder, du slipper animationssystemen, du slipper sitta och animera en snygg skak liksom, och du kan få olika skak. Jag kommer att försöka ladda upp detta. Är det lagg på streamen så kan det nog vara risk att det är lagg i den andra också. Det får vi se, annars så kör vi ett till tillfälle när jag kan gå igenom camera shake. Som sagt, plugins är ett vettigt sätt att lösa det på, och i tweening pluginsen brukar det finnas. Jag tror att det är GoTween eller vad det heter som jag har kört med. Det är väldigt bra inställningar för camera shake. Man kan dra lite sliders och så kan man ställa in det ganska bra. Men det här är ett snabbt sätt. Man löser det på liksom en kvart, 20 minuter. Yes, vi behöver ingen update i den här. Vi kan ta bort den där extra raden när det inte funkar. Då har vi en camera shake. Då ska vi börja göra explosionen. Explosionen i bomben är ju så att den utgår från mitten och så ska det bli som ett kors utåt sidorna. Så vi kommer behöva någon form av explosionssprite. Som jag nu måste hitta. Vi gör så här, tror jag. Explosion av stjärnor. Hittar inget snabbt så kör vi på det. Vi går till data och så söker vi på fire. Här har vi massa olika fire som verkar vara till space-grejen. Men den här fireball, perfekt. Open file location. Åh, det var ju samma mapp. Är jag bara blind? Där, bredvid mynten. Ja, men den kör vi på. Right. Vi gör om dem till sprites. Vi trycker apply. Så, vi har våran fireball. Och när bomben sprängs så ska vi instansiera ett antal sådana. Och det ligger naturligtvis på bomben. Så vi har public game object sprite. Fire. Så den här då. Ska vi instansiera lite eld. Och så den första ska ju spånas på på själva bomben. Och sen ska det spånas utåt beroende på hur stark bomben är. Så vi gör en public int firepower. Och att jag gör den till en int är att bomben är i jämna steg. Det är ju ett rutmönster. Det ska vara ett steg utåt, ett steg upp. Men vi ska göra en sak till först. Jag måste bara kolla här att om vi lägger han här på jämna siffror, det vill säga 2-0, och sen så flyttar vi han en sån. Hur mycket flyttar han sig då? Nu försvann player. Ah, han ligger precis bakom någonting antagligen. Ja, det är det. Precis. Okej, gött. Det är jämna nummer. Det var det jag ville veta.
Så inte spawner. Spawner är för alla små grejer. Bomb? Nej. Drop bomb heter den. Yes, här. Transform position. Vi vill inte instansiera den där, utan vi vill instansiera den på spawn pos. Och det ska vara en vektor 3. Lika med new vektor 3 och transform.position.x. Och det ska avrundas med mathf. Round to int. Tar en float. Perfekt. Paste x i så 0. Så här tar vi spelarens x-position, rundar av till närmaste heltal. Spelarens y-position, rundar av till närmaste heltal. Z kommer alltid vara 0. Och på den nya positionen spånar vi bomben. Så. Så nu kan man endast lägga bomber på. På rutnätet. Och anledningen att de inte sprängs är för att det här skriptet är lite trasigt just nu. Det borde det inte vara. Vad händer? Refab, bomb, fire, firepower. Aha, man måste assigna den. Okej. Okay. Då ska vi göra som så. Vi ska göra den till ett game-objekt. Vi ska göra den till en prefab. Vi ska assigna den där. Nu sprängs det igen. Gött. Så, skalar upp den där lite grann. Då ska vi se. Bam. Yes, så första instanserar vi precis i mitten. Och sen så skriver jag två stycken loopar X och Y som spånar utåt efter hur mycket firepower vi har. Så for X till firepower ska vi göra någonting. Och for y. Nej, inte så. X, nej, y. Firepower. Jag tror vi kan göra så här faktiskt, att vi separerar de två. Här gör vi en offset då. Sen så gör vi minus också. Så går det utåt. Och så blir det större offset, desto större firepower. Och sen gör vi samma sak här fast med y istället.
Och man får lov att skapa en vektor 3 med endast två variabler. Då anser den att vektor eller z-riktningen är 0. Så det är lite kortare bara. Så, vi väljer vår bomb. Vi säger att firepower ska vara 3. Så gömmer vi oss. Boom. Nej. Det var ju fel. Här ska det naturligtvis vara x. Det var y. Men nu spånar det allihopa i en hög bara. Så den här ökar ju hela tiden. Och den ska gå från vi gör så här. Om den plussas först då kommer den. Vi fuskar lite. Firepower plus plus. Vi sätter en till för att här vill vi att den här ska börja på 1 istället. Det är därför jag gör så. Så att om jag skriver 3 så vill jag ha 3 stycken ut, men vi utgår från nollan också. Så, bam bam bam. Gött. Och då sätter vi en högre firepower. Typ 10, så spränger vi hela banan. Bam. Och sätter vi en liten 1. Så har vi en fjutt. Nice. Så, våran fireball ska ha ett firescript. Och just nu ska det bara göra destroy game object efter 0,2 sekunder. Var faktiskt för kort. Jag tror det skulle vara för långt. 0,4. Jaha, i och med att jag ändrade på prefabben så sparades det fastän vi var i gång. Så vi säger 3. Jag höjer den till 0,5. Ah, vänta, Ctrl-Shift-S är ju alltihop. I have no idea. Why it's not working like that. Ah. Yes. Så, vi kan instansiera våra bomber. Nu är det ju nästa steg att börja spränga spränga objekt. Då ska vi ju se. Om våra boxar har Box Collider 2D. Vår fireball får en Box Collider 2D som ska vara en trigger. Och sen så kör vi att fire. Stängde vi den.
Nej. Där var den. On trigger enter 2D. Okej. Collision. Game object och så kör vi destroy. Så allt som den nuddar dör. Boom, funkar det inte? Funkar det på playen? Funkar det inte? Det är inget dumt med boxarna nu då, så de är inte fånigt. Prefabs, explosion, inga layers, inga taggar, inga konstigheter. Physics 2D. Ja, nu är det säkert det här klassiska att någon av dem måste ha en förbannad rigid body för att det ska funka. I don't get why. Bam! Det där var brutalt. Kan vi dö också? Det kan vi inte för vi har ingen collider. Det där är förvånansvärt tillfredsställande. Alltså. Testar 1.5 på den här. Vi testar även... göra så här. Gött. Vi kan spränga saker. Nice. De hamnar på rätt ställe. Nu är det svåra då att om vi träffar någonting så ska vi sluta spränga åt det hållet. Jag hade nämligen en plan för detta. Men jag har nu insett att det funkar inte riktigt på det sättet som jag ville göra. Utan jag tror banne med att vi måste hålla reda på varje riktning och hur många vi får lov att lägga. Och då finns det, jag tänkte som så, vi spånar objekten, om objektet krockar med någonting så säger det till. Och vi slutar då spåna fler bomber åt det hållet. Det finns ett annat sätt också. Vi skulle kunna göra en line cast utåt sidan och räkna ut hur många vi behöver i varje riktning. Vi skulle också kunna göra som så att vi har en funktion som anropar sig själv lika många gånger som vi behöver, så kan vi bara skicka med koordinaten och så blir koden inte så här ful. Så det finns rätt mycket vi kan justera här alltså. Och jag känner noll inspiration för detta just nu. Så att idag blev det camera shake och grunden till en Bomberman. Och till nästa gång så ska jag räkna ut lite mer hur jag vill göra.
Bomb Collision. Så det här blir nog en liten serie för Bomberman 23s. Men jag tycker att det här är en ganska god start på en timma liksom. Med undantag att jag hade bakgrundsgenereringen färdig. Det här är ju den uppgraderade typen av Ghost Bombs från Bomberman som faktiskt går igenom allting. Så att vi kan ju inte dö själva än, vilket kanske är ganska bra. Yes, för eldbollarna ska ju säga till objekten som de träffar att de är träffade. För elden ska ju kunna trigga andra bomber. Och det är ju en stor del av Bomberman. Så yes. Jag rundar av här helt enkelt. Jag har inte koncentrationen nog att köra vidare på detta. Så, jag tackar General Yellow för att du har tittat. Jag ska undersöka om hela streamen blev laggig, eller om det var hos dig, eller om det var hos mig, eller hur det ligger till. Och jag kommer fixa över den till YouTube, så hänger du kvar i chatten 5-10 minuter så kommer du få en länk där till klippet. Så jag tackar er som har tittat, och på återseende nästa vecka.